Hej, Mikael från Alla Hör Ihop här. För mig handlar julen om att samla. Att kunna finnas där för varandra. Det är sånt som vi vill syssla med i vår förening. Att arbeta för att alla ska kunna få en mening. En gemenskap som räcker året runt. Ett ställe där man bara kan få ta det lite lugnt. Slippa all stress om alla klappar. Och alla dessa telefoner med appar. Men vill du ändå köpa så köp i andra hand. Det finns så många affärer här i vårt avlånga land. Eller så kan du laga och fixa till. Men glöm inte att fråga vad den andra egentligen vill. Det är sånt som vi vill syssla med här på mittpunkten. Så är det. God jul. Ha det gott. Vi hörs sen.